lammet bröt det sjunde inseglet uppstod i himlen en tystnad som varade vid pass en halv timme. Och de sju änglarna som hade de sju basunerna gjorde sig redo till att stöta i sina basuner. Vem är du? Jag är döden. Kommer du för att hämta mig? Jag har redan länge gått vid din sida. Det vet jag. Är du beredd? Min kropp är rädd. Inte jag själv. Vänta ett ögonblick. Så säger ni alla. Men jag lämnar inga uppskov. Du spelar ju schack, inte sant? Hur vet du det? Ja, jag har sett det på målningar och hört i visorna. Ja, jag är verkligen en ganska skicklig schackspelare. Du kan ändå inte vara skickligare än jag. Varför vill du spela schack med mig? Det är min sak. Det har du rätt i. Villkoret är att jag får leva så länge jag står dig emot. Spelar jag dig matt, friar du mig. Du fick svart. Det passar ju bäst så. Inte sant? Livsens välbehag hör en man som jag. Upp till
sitter herran, han är ganska fjärran. Men din broder Satan, möter du på gatan. Färjestad talar om järvtecken och annan ruskighet. Två hästar hade ätit varandra under natten. Kyrkogården hade gravarna öppnats. De dödas lämningar låg kastade ur platsen. Det var ett fyra solar på Himlavallet igår eftermiddag. Kan du säga vägen till värdshuset? Visa den vägen. Inte precis. Vad sa han? Ingenting just. Var dum? Nej, det kan man inte säga. Jag skulle snarare vilja påstå att han var högligen vältalig. Jaså? Ja, vältalig. Men talet han höll var dystert. Det måste man säga. God morgon på dig. Har du fått någon frukost? Mm? Tråkigt nog kan jag inte äta gräs. Kan inte du lära mig? Vi har lite knapet, förstår du. Men folk är inte så konstintresserade i den här landsändan. Vakna. Vakna nu. Jag har sett något. Jag har sett något som jag måste berätta. Vad är det? Har det hänt något? Jag ska höra. Jag har haft en syn. Nej, det var inte någon syn heller. Det var alldeles som verkligt. Ja, det var det. Så har du haft en syn igen? Jag såg henne i alla fall. Vem? Vem såg du? Den heliga jungfrun Maria. Såg du henne riktigt? Hon var så nära så jag kunde röra vid henne. Hon hade guldkrona på huvudet och blå klänning med blommor av guld. Och hon var barfota och hade små bruna händer. Och hon höll barnet mellan händerna och lärde honom att gå.
så såg hon att jag såg henne. Och då log hon mot mig. Och jag fick tårar i ögonen. Och när jag torkade bort tårarna försvann hon. Och det blev alldeles andlöst tyst. Överallt. I himlen. Och på jorden. Kan du förstå det? Tänk vad du kan hitta på. Jag märker nog att du inte tror mig. Men det var verklighet, säger jag dig. Inte en sån verklighet som du ser. Utan en annan sorts verklighet. Kanske en sån verklighet som när du sa att fan själv stod och målade vagnshjulen röda. Och använde svansen till målarpensel. Varför skulle du aldrig komma dragande med just den där historien? Så upptäckte vi att du hade rödfärg under naglarna. Ja, ja, den gången var det kanske påhitt. Jag gjorde det för ni skulle tro på mina andra syner. De riktiga, de som jag inte hittat på. Du ska hålla styr på dina syner du. Annars kan du bli betraktad som en fåne. Det är du inte. Åtminstone inte än så länge. Så vitt jag vet. Fast riktigt säkert är det ju inte. Jag har inte bett om mina syner. Jag kan inte hjälpa att rösta och tala till mig. Och att den heliga jungfrun visar sig. Och att änglar och jävlar tycker om att umgås med mig. Åh, jag har inte sagt det en gång för alla att jag behöver sova på morgonen. Jag har bett det. Bönfaller till mig ingenting hjälper. Därför säger jag nu tyst. Mikael. Boj. Jag vill att Mikael ska få det bättre än vi. Mikael ska bli en stor akrobat. Eller kanske en jonglör. Som utför det enda omöjliga konststycket. Vad är det för ett konststycke? Att få in bollarna och stanna helt stilla i luften. Det är ju omöjligt. Ja, för oss är det omöjligt. Men inte för honom. Du med dina fantasier. Jag har gjort en sång. Jag tänkte ut den i natt. Jag låg vaken nästan hela natten. Vill du höra min sång? Mm. Läs upp den. Jag är väldigt nyfiken. Det sitter en duva på liljekvist i midsommartider. Hon sjunger så fagert om Jesu Krist. I himmelen är en stor glädje. Mia, sover du? Mm, vad en mycket vacker sång. Är den inte slut än? Nej, jag hörde nog. Jag ska bara sova lite till. Så kan du fånga resten sen. Men bara sover och sover. Är det här en maskering för en skådespelare? Jag bara frågar. Om det inte vore för att prästerna betalar så bra så ska jag säga nej. Ska du spela döden? Skrämma hyggligt folk från Vättern med sån här fånighet. Och när ska vi uppföra det där spelet? I Helsingör vid helgonfesten. Vi ska spela på själva kyrktrappan. Det är fint som fan. Vore det inte bättre att spela något oanständigt? Det tycker folk bättre om oss, är det roligare. Fåntrapp. De säger att det går någon elak sjukdom i landet och nu spekulerar prästerna i ond, bråd, död och moraliska magknip. Och vad ska vi spela för roller? Du som är så jävla dum ska spela människor själv. Det är förstås en dålig roll. Vem är som bestämmer? Vem är som är sällskapsdirektör? Jag bara frågar. Betänk du dåre denna lag. Din levnadstråd är mäkta svag. Kort är din lag. Kommer kvinnorna älska mig den här kostymeringen? Jag bara frågar. Jo. Ja, vad är det? Stå alldeles stilla. Säg ingenting. Jag är tyst som muren. Jag älskar dig. Vad ska jag föreställa? Det är dödsdansen. Det är döden.
Ja, han dansar iväg med dem allihop. Varför håller du på med sådana kladderier? Ja, jag tänkte man skulle påminna folk om det faktum att de ska dö. Jag blir inte glada då. Varför i helvete ska man alltid göra folk glada? Man kan ju skrämma dem lite ibland. Då blundar de och tittar inte på din tavla. Du kan tro de tittar. En dödskalle är mycket intressantare än ett naket fruntimmer. Ja, när du skrämmer dem. De tänker dem. Och de tänker. Blir de ändå räddade. Kila galopp i fem på prästerna. Det är inte min sak. Bara måla din dödsdans du. Jag bara visar hur det är. Sen får var och en göra som man vill. Tänk vad somligt folk ska bli förbannade på det. Jo, det händer alltid. Då mår jag strax något roligt. Man måste ju leva. Åtminstone tills pesten tar den. Pesten? Det var otäckt. Du skulle se bölden under en sjukes hals. Du skulle se hur kroppen dras samman så att lemmarna blir som rep av galenskap. Ser illa ut? Ja. Det ser illa ut. Han försöker slita svulsten ur sin bädd. Han biter sönder sina händer. Han river upp ådrorna med naglarna. Han skriker överallt. Vart rädd? Rädd? Ja. Känner du inte mig? Var målade där uppe för strunt? Ja, nu är det märkliga det att de stackars människorna ser farsoten som en guds straffdom. Nu drar hopar av syndaträla genom land och piskar sig själva och varann. Hör han till välbehag. Slår de sig själva? Ja, det är en otäck syn. Man går helst ner i dik och gömmer sig när de kommer på vägen. Jag har lite brännvin. Jag drack i vatten hela dagen. Jag blev en törstig som en kamel ute i ökensanden. Jag tror du blir rädd i alla fall. Jag vill bykta mig så uppriktigt jag kan. Men mitt hjärta är tomt. Och tomheten är en spegel vänd mot mitt eget ansikte. Jag ser mig själv. Grips av vedervilja och skräck. Genom min likgiltighet för människorna har jag ställts utanför deras gemenskap. Numera lever jag i en spökvärld, insluten i mina drömmar och fantasier. Och trots det vill du inte dö? Jo, jag vill. Vad väntar du på? Jag vill ha vetskap. Du vill ha garanti? Kalla det vad du vill. Är det så grymt otänkbart att fatta Gud med sina sinnen? Varför ska han gömma sig i en dunstkrets av halvuttalade löften och osedda under? Hur ska vi kunna tro på de troende när vi inte tror själva? Vad blir det av oss som vill tro men inte kan? Och vad blir det av dem som varken vill eller kan tro? Varför kan jag inte döda Gud inom mig? Varför lever han vidare inom mig på ett smärtsamt och förödmjukande sätt trots att jag förbannar honom och vill vräka ut honom ur mitt hjärta? Varför är han trots allt en jäckande verklighet som jag inte kan bli kvitt? Hör du mig? Jag hör dig. Jag vill ha vetskap. Inte tro, inte antaganden, utan vetskap. Jag vill att Gud räcker mig sin hand, avtäcker sitt ansikte och talar till mig. Men han tiger. Jag ropar till honom i mörkret. Men ibland är det som det inte fanns någon där. Det kanske inte finns någon där. Men då är levandet en orimlig fasa. Ingen människa kan leva med döden för ögonen. Och vetskapen om alltings intighet. De flesta människor reflekterar varken över döden eller intigheten. Men en dag står du ju ändå på livets yttersta näs och ser mot mörkret. Ja. Den dagen. Jag förstår vad du menar. Vi måste göra oss ett belet av vår rädsla.
rädsla. Och det beletet ska vi kalla för Gud. Du oroar dig. Döden besökte mig i morse. Vi spelade schack tillsammans. Den fristen ger mig tillfälle att uträtta ett angeläget ärende. Varför ett ärende? Mitt liv har varit ett jagande, farande, talande utan mening eller sammanhang. Det har varit en intighet. Ja, jag säger det utan bitterhet eller självförebråelse. Eftersom jag vet att nästan alla människors liv är beskaffade på just det sättet. Men mitt uppskov vill jag använda till en enda meningsfull handling. Mm-hmm. Därför spelar du schack med döden. Han är en svår och skicklig taktiker. Men än så länge har jag inte givit upp en enda pjäs. Hur ska du kunna överlista döden i ditt spel? Jag spelar en kombination av löparen och springaren som han ännu inte har upptäckt. I nästa drag river jag upp han sina flank. Det ska jag lägga på minnet. Du är en förrädare. Och du lurar mig. Men vi träffas väl igen. Jag ska nog finna en väg. Vi möts vid värdshuset. Där ska vi spela vidare. Detta är min hand. Jag kan röra den. Blodet pulserar i den. Solen står fortfarande högt på himlen. Och jag... Jag, Antonius Block, spelar schack med döden. Jag och min herre varit utomlands, är just hemkomna. Förstår du, lilla Piktor? Korståget? Precis. I 10 år satt vi ner i det heliga landet, lät ormar hugga oss, flygfän sticka oss, vilddjur bita oss, hedningar slakta oss. Vinet förgifta oss, kvinnor nedlusa oss, löss uppbeta oss, febrar förmultna oss. Allt till Guds ära. Till Guds ära? Mm. Jag ska säga dig att vårt korståg var så dumt så bara en riktig idealist kunde funnit på det. Det där om pesten var otäckt. Värre än så. Tack, ja. Vi var vänder samma rumpan bak. Stor sanning. Rumpan bak. Rumpan bak. En djup sanning. Här ser du väntan Jöns. Han flinar åt döden, flabbar åt herren, skrattar åt sig själv och ler mot flickorna. Hans värld är en Jönsvärld. Trovärdig för ingen utom för honom själv. Löjlig för alla, även för honom själv. Meningslös i himlen och likgiltig i helvetet. Förbannad lukt på din soppa. Vad ska den vara bra till? Hon där har haft kötslig beblandelse med den lede. Nu sitter hon i stocken. Hon ska bränna sig man vittig upp i sockengränsen. Den går så djävulen ifrån oss andra. Det gör den där stinkande smörja. Bästa medlet. Blod och galla av en stor svart hund. Den onde fördrar inte lukten. Inte jag heller. Har du sett djävulen? Du ska inte tala till henne. Kan det vara så farligt? Jag vet inte, men det anses att hon är skuld till den farsot som övergår oss alla. Domine noster Jesus Christus filius Dei vivi, qui beato Petrus apostolus.
öde till en rackare. Du själv, min vän, en stackare. Än du spritter rask, än du krälar i en mask. Måste du sjunga? Nej. Varför ser du så förvånad ut? Jag skäl från de döda. Numera är det ett ganska lönande gebit. Du tänker springa ner till byn och skvallra. Vi känner ingenting till. Var och en räddar sitt eget skinn. Så enkelt är det med den saken. Försök inte skrika. Det är ändå ingen som hör det. Varken Gud eller människor. Det är inte värt att förvåna sig över. Jag känner igen dig, trots att det var länge sedan. Du heter Raval, från pressseminariet i Roskilde. Du är doktor Mirabilis Celestis et Diabilis. Har jag inte rätt? Det var du som för 10 år sedan övertygade den här om nödvändigheten att dra till det heliga landet på ett finare korståg. Blev du orolig? Fick du ont i magen? Förstår jag plötsligt mening med de här 10 åren som företags med bortkastet till ingen nytta. Vi hade för bra. Vi var för nöjda. Herren ville tukta vårt belåtna högmod. Därför sände han dig! Du spydde ditt himmelska ätter och förgiftade riddaren. Jag har ju god tro. Nu vet du bättre, inte sant? Då har du blivit tjuv istället. En lämpligare och mer välanpassad syssla denna värld för uslingar och skorkar. Har jag inte rätt? För all del, det är inte blodtörstig. Kom ihåg en sak. Nästa gång vi råkar så ska jag märka det ansikte som man gör med små skurkar av din sort. Egentligen kom jag för att få min vattensäck fylld. Jöns var namnet. Jag är en trevlig och pratsam ung man som aldrig tänkt annat än väldiga tankar och bara utfört vackra och ädla gärningar. Vad är min flicka? Jag kunde ha våldtagit dig. Och så medan jag är trött på den sortens kärlek. Det blir lite torrt i längden. När jag tänker på saken ska jag behöva en hushållerska. Lagar bra mat. Jag är visserligen gift, men jag har gott hopp om att min fru ska vara döv i det här laget.
Så jag behöver en hushållerska. Kom då för satan, sånt där glo. Jag är räddat dig från döden så du skyller mig åtskilligt. Jävla taskspelare. Vi bara åbäkar sig. Blanco spremore.
Gud har sänt sin straffdom över oss. Vi ska alla förgås i den svarta döden. Ni som står där som gapande fekreatur. Och ni som sitter i dessa självbelåtenhet. Vet ni att detta kan vara er sista timma? Döden står bakom er rygg. Jag kan se hur hans gässa blänker i solen. Hans lie blixtrar när han höjer den bakom era huvuden. Vem av er ska han drabba först? Du där, så det bligar som en get. Ska din mun innan kvällen förvridas? En sista oavslutare i äspningen. Du kvinna, som blomstrar av livets lust och välbehag. Ska du blekna och slockna innan morgonen gryr? Ja, du där, med din svullna näsa och ditt enfaldiga flin. Har du ett år kvar att smutsa jorden med ditt avskräde? Vet ni, alla förstockade dårar, att alla ska dö? Idag, eller imorgon, eller nästa dag, därför alla är dömda. Hör ni vad jag säger? Hör ni ordet? Dömda, dömda, dömda! Förvarma dig över oss i vår förnedring. Vänd inte bort ditt ansikte från oss i vämjelse och frakt. Utan var kunna dig över oss för din sons Jesu Kristi skull. Detta jävla undergångssnack. Vi ska vara födda åt moderna människor. Fordrar de verkligen att vi ska ta dem på allvar? Ja, nu flinar du åt mig, herre. Tillåt mig påpeka att jag läst, hört, upplevt de flesta sagorna vi människor berättar för er. Ja, ja. Ja, ja. Till och med spökhistorien om Gud Fader, änglarna, Jesus Kristus och den heliga ande har inhämtat utan större sinnesrörelser. Ha! Vad skriker du för? Jag är smeden Plog och du är väpnaren Jöns. Det är möjligt. Har du sett till min hustru? Nej, det har jag inte. Men om jag hade sett någon liknande dig så skulle jag skynda mig och glömma bort att jag hade sett henne. Så då har du inte sett henne? Hon kanske har rymt. Vet du någonting? En hel del. Men ingenting om din hustru. Gå in på krogen kan du få besked. Jo, det är sant. Pesten drar fram ut på hela västra kusten. Folk dör som flugor. Ja, annars brukar man kunna göra fina affärer vid den här årstiden. Men jag har förbannat mig hela mitt lager osålt. Hon talar om yttersta dagen. Och nog är det hemskt med alla järtecken. De säger att en kvinna nere i byn har fött ett kalv i huvudet. Människorna är som galna
och flyr upp åt landet och drar upp hästen med sig vart de kommer. Ja, om det är som de säger så får man väl se om sitt hus och leva glatt så länge man går på sina upprätta ben. Det är många som har renat sig med eld och dött av det. Men prästen säger att det är bättre att dö renad än leva för helvetet. Detta är slutet. Det var det, det. Ja, vi vet allihopa, men det är ingen som vågar säga det högt. Men detta är slutet. Människorna är som tokiga av rädsla. Och du är rädd, du med. Jag tackar fan för att jag är rädd. Yttersta dagen går mot kväll. Änglarna stiger ner och gravan öppnas. Det blir hemskt att se. Ska du ha den här ringen? Du får den billig. Jag har inte råd. Det är silver. Ja, den är fin, men den är säkert för dyr för mig. Förlåt, men har någon av herrarna sett min hustru? Har han kommit bort? Hon har rymt, säger de. Stuckit iväg? Med en skådespelare. En skådespelare? Har en så dålig smak så tycker jag du ska låta henne löpa. Du har alldeles rätt. Min tanke var förstås närmast att jag skulle slå ihjäl henne. Ja, så på det viset. Mörda henne, ja, det är en helt annan sak. Jag ska slå ihjäl skådespelaren också. Skådespelaren? Ja, visst. Den som hon har rymt med. Varför det? Har du svårt för att fatta? Ja, så skådespelare. Nu förstår jag, ja. Sådana finns det alldeles för många. Och så även om han inte har gjort något särskilt så tycker jag du borde slå ihjäl honom bara för att han är skådespelare. Hörru, du sitter här och ljuger för smeden. Ja, ljuger jag. Du är också skådespelare. Och det är väl din kumpan som snoppat iväg med plogskärring. Är du skådespelare du också? Jag skådespelare? Det är verkligen så lite. Då borde vi ju slå ihjäl dig. Det är logiskt. Du är lustig du. Jag har fattigt vad det blir bli. Har du något på samvetet? Du är lustig du. Tycker inte du också att han är lustig? Jag ser inte det, nej. Vi skulle kanske märka det lite med kniven. Som man gör med små skurkar eller din så. Vad har du gjort av min fru? Tänker du göra mig illa? Varför det? Har jag retat någon eller suttit i vägen? Jag ska genast gå min väg och inte visa mig här vidare. Res dig upp så att alla hör dig. Tala högre. Stå på huvudet. Får vi se om du är en duktig skådespelare. Ja. Vad har du gjort av min hustru? Ligg inte där och gnäll. Hoppa dansa. Jag vill inte. Jag kan inte. Vilka Herman Björn? Jag kan inte Herman Björn. Det om du inte kan i alla fall. Kommer du ihåg vad jag skulle göra med dig om vi möttes igen? Nej, Nordholmen för.
Vad heter han? Mikael. Hur gammal är han? Och han är över ett år. Han är stor för sin ålder. Tycker du? Ja, han är ganska stor. Ni spelade ju någon sorts teaterföreställning eftermiddag. Tyckte att det var dåligt. Du är vackrare nu när du inte så där målad i ansiktet. Den där klänningen klär dig bättre. Tycker du? Ja, du förstår, Jonas Gata har stuckit iväg och lämnat oss. Så nu är vi en riktig knipa. Är det din man? Jonas? Nej, den andra karen är min man. Han heter Joff. Jaså, den. Ja. Så nu är det bara han och jag. Ja, det blir till att börja göra konster igen. Och det är ett sabla besvär. Gör ni konster också? Ja, det kan du tro. Och Joff är en mycket skicklig jonglör. Ska Mikael också bli akrobat? Joff vill att han ska bli det. Inte du? Jag vet inte. Han kanske blir riddare. Ja, det är inte heller särskilt roligt, ska jag tala om. Men du ser inte glad ut. Nej. Är du trött? Ja. Varför det? Jag har ett tråkigt sällskap. Menar du din väpnare? Nej, inte honom. Vem menar du då? Mig själv. Åh, jag förstår. Gör du verkligen det? Ja, jag förstår ganska bra. Jag brukar ofta undra över varför människorna plågar sig själva så fort de kommer åt. Är det inte så? Mia! Joff! Joff, vad är det? Joff! Oh. Nej, men snälla Joff, vad har du gjort? Oh. Har du kom och sätt dig här. Oh. Har du varit någonstans? Får jag se på dig, får se på dig, får se. Kom. Ja, vad skulle du på krogen att göra? Och så söp du förstås. Jag söp inte det minsta. Så att du blir skröt om dina änglar och jävlar som du umgås med. Folk tycker inte om dem som har för många idéer och fantasier. Jag sa förbanna mig inte ett ord om änglar. Du vill gå och sjunga och dansa. Tänk att du aldrig kan låta bli att spela teater. Folk blir arga för sånt också, det vet du. Titta här vad jag har köpt åt dig. Ja. Inte hade du råd med det? Ja, nu gjorde jag det i alla fall. Ja. Vad de klodde mig. Ja. Varför klodde du inte tillbaka då? Jag blev bara rädd och arg. Jag kom aldrig för. Arg blev jag, det skulle jag tro. Jag röt som ett lejon. Ja. Blev de rädda? Nej, då bara skrattade. Ja. Oh, Mikael. Känner du vad gott han luktar? Jag ser en så stadig att ta i. Du är en stadig bit, du. En riktig akrobatkropp. Ja, det här är min man. Jo. God afton. Jag sa just till din hustru att ha en präktig så. Han kommer att göra dig glädje. Ja, han är fin. Har vi ingenting att bjuda på, Mia? Tack, jag ska inte ha. Jo, men jag har plockat en kors smultron nu på eftermiddagen. Och önskvärt mjölk har vi faktiskt mjölkat. Fått mjölka? Så om redan vill ha det till godom över enkla spis så vore det en stor heder. Jag slår in ner nu så kommer jag med maten. Varsågod. Vad tänker ni er härnäst? Upp till helgonfesten i Helsingör. Jag skulle avråda från en sån resa. Varför det, om man får fråga? Pesten går den vägen. Följer kusten söderut. Det sägs att människor dör i 10 000-tal. Aj. Ibland skapar man sen till som en besked. Får jag föreslå att ni följer mig genom skogen i natt? Så kan ni stanna på min gård om ni vill. Eller följa österkusten. Där är ni antagligen säkrare. Det är skogsmultron. De växer där uppe i backen. Jag har aldrig sett så stora. Känns de doftar? Smaklig spis. Jag tackar vördsamt. Jag tycker ditt förslag är bra, men jag måste fundera på en stund. Ja, men nog vore det skönt att få sällskap genom skogen. Den lär vara full av troll och gastar och jävlar och rövare, det har jag hört. Jag säger att det inte är så dumt. Jag måste tänka mig för. Sen ska jag stack iväg och jag ansvarar för truppen. Jag har blivit sällskapets direktör när allt kommer omkring. Jag har blivit sällskapets direktör när allting kommer omkring. Ska ni ha lite smultron?
Den mannen har räddat mitt liv. Slå er ner, mina vänner, och låt oss vara tillsammans. Riddarens Jöns framför sitt tack. Åh, vad det är skönt. En liten stund. Nästan jämnt. Den ena dagen är den andra lik. Det är ingenting konstigt med det. Sommaren är förstås bättre än vintern. För på sommaren slipper man frysa. Men våren är det allra bästa. Jag har skrivit en dikt om våren. Vill ni höra den kanske? Jag ska bara hämta mitt stränga spel. Nej, inte nu, snälla Joff. Våra gäster är kanske inte alls roade av dina visor. För all del, jag skriver själv små sånger. Ja, då hör du själv. Jag har till exempel en lustig liten visa med en lättfärdig fisk som jag inte tror att ni har hört. Nej, kommer inte få höra den heller. Det finns personer som inte uppskattar min konst. Jag vill ogärna plåga någon. Jag är en känslig själ. Man oroar sig för så mycket. Det är alltid bättre när man är två. Har du ingen att vara tillsammans med? Jo, det hade jag nog. Vad gör hon nu? Jag vet inte. Och du ser högtidlig ut. Och din käresta. Vi var nygifta. Lekte tillsammans. Skrattade ganska mycket. Jag skrev sånger till hennes ögon. Hennes näsa. Hennes allra som vackraste små öron. Vi gick på jakt tillsammans. På kvällarna dansade vi. Huset var fullt av liv. Ska du ha lite smultron? Tron är ett svårt lidande, vet du det? Det är som att älska någon som finns där ute i mörkret. Men som aldrig visar sig hur man än ropar. Allt det där tycks mig overkligt när jag sitter här tillsammans med dig och din man. Var det plötsligt likgiltigt? Nu ser du inte så högtidlig ut. Jag ska minnas den här stunden. Stillheten och skymningen. Skål med smultron. Skål med mjölk. Era ansikten i kvällsljuset. Mikael som ligger och sover. Joff med sitt stränga spel. Jag ska försöka komma ihåg vad vi talat om. Och jag ska bära det här minnet mellan mina händer. Lika försiktigt som vore det en skål breddfylld med nymjölkad mjölk. Och detta ska vara mig ett tecken. Och en stor tillräcklighet. Jag har väntat. Ursäkta mig. Jag blev en smula upp på honom. Eftersom jag har förrått min spelplan för dig så slår jag till reträtt. Varsågod. Det är ditt drag. Varför ser du så nöjd ut? Det är min hemlighet. Självfallet. Nu slår jag din springare. Det gjorde du rätt i. Har du lurat mig? Ja, visst. Du gick i fällan. Jag ställer dig schack. Vad skrattar du åt? Bry dig inte om mitt skratt. Rädda din kung istället. Du är ganska övermodig. Vårt spel roar mig. Det är ditt drag. Skynda dig, jag har lite bråttom. Jag förstår att du har mycket att bestyra. Men vårt spel kommer inte ifrån. Det får ta sin tid. Du följer gycklarparet genom skogen i natt. De där som heter Joff och Mia. Och har en liten son. Varför frågar du det? För ingenting. Har du sett till Jöns? Vi måste iväg. Ja, jag tror bestämt han är inne på värdshuset. Herregud i himlen. Är det inte smeden Plog? God afton. Sitter du där och lipar i din ensamhet? Oh,
titta på smeden. Han skjuter och jämrar som en pissdränkt kanin. Är det frun fortfarande? Ja, jag har inte hittat. Ja, det är ett helvete med kvinnor och ett helvete utan kvinnor. Så hur man resonerar ändå med slåget och slår ihjäl dem, mest det är som roligast. Kärringtjat och svinmat. Börskrik och pissblöjor. Vassa naglar och spydigheter. Hugg och slag och fans moster till svärmor. Och så när man ska lägga sig och sova. Blir det en ny melodi? Tårar, gnäll och jämringar i himlens höj. Varför kysser man inte godnatt? Varför sjunger inte en sång? Varför älskar de inte som när vi träffades först? Varför tittar inte på min nya särk? Bara vänder ryggen till och snarkar. Fy fan. Fy fan. Nu är hon borta. Gläd dig. Jag ska knipa dem i näsan med tång. Jag ska bunta dem på bröstkorgen med lilla hammaren. Jag ska knacka dem så lätt i skallen med stora släckan. Du dödar henne igen. Jag kanske älskar henne. Du kanske älskar henne. Då ska jag tala om för dig, din stackars förvirrade fläskleg, att kärlek är ett annat ord för lusta, plus lusta, plus lusta, plus en förbannad massa bedrägeri, lögn, falskhet och allmänt lurendrejeri. Ja, men det gör ont i alla fall. Ja, naturligtvis. Kärleken är den svartaste av alla pester. Man dog och det var någon glädje med kärleken. Den går nästan alltid över. Nej, nej, min går inte över. Jo, och då, din också. Det är bara några stackars fårskallar då och då som dör av kärlek. Om allt är ofullkomligt i denna ofullkomliga värld, kärleken mest fullkomlig i sin fullkomliga ofullkomlighet. Du är lycklig, du, som är så oljad i käften och till och med tror på din egen rappakalja. Tror? Det är man sagt att jag tror, men jag älskar till goda råd. Ber om ett så får du genast två. Så jag egentligen studerat klart. Jens, hur kan vi få följa dig genom skogen? Jag är så ensam och vill inte gå hem för det skrattar alla åt mig. Bara du inte lipar hela tiden, då löper vi ifrån dig. Jens! Lillebroder. Akta dig, Jens. Han vill bara slåss, han är inte riktigt klok. Nej, du lipar i alla fall. Jag är verkligen ledsen om jag gjorde det illa, men jag har ett sånt förbannat temperament, förstår du? Ta mig an. Ja. Kom i min famn, lillebror. Ja, tack, tack. Lite senare kanske. Nu har vi faktiskt bråttom. Tack, tack. Tack, tack. Vad är det jag ser? Det är Roger. Vem är det som skymtar fram där borta i skogens bryn? Om inte min högt ärade, men vidhängande aktör. Där! Det är således den smutsiga smeden som förolämpat min älskade dam, den allra som skönaste Kunigunda. Så sa det hon hette, sa det. Kunigunda? Har du blivit döv nu också? Kunigunda. Lisa heter hon. Lisa Tok eller Snok eller Slampa. Lisa Trolös, Happa Lisa, Rumplisa. Åh, vad han är rå. Eller något bra på snusk, som du själv kan hitta på din lilla förgyllda skett, Johan. Åh, vad han är rå.
Du hiskligt snaggar bastarda, 7 skabbiga byracker. Om jag vore i dina lusiga palter skulle jag drabbas av en sån gränslös skam över min person att jag strax befriade naturen från min generande uppsyn. Passa dig, din parfymerade... Slappidask. Slappidask? Så jag inte lägger av en fjärt. Som tvätt på ögonblicket för den heter taskspelarnas eget glödheta. Där ni kan sitta tillhopa och... Läsa monologer. Läsa monologer för varann. Tills det dammar ur öronen på fan själv. Bra ord. Akta dig så jag inte piper i magen så tarmarna far ut genom öronen. Akta dig så jag inte lägger dig på käften. Så att du inte ens kan göra dina konster för turkar och kannibaler. Vad skrattar du åt? Det här är ju högst allvarligt. I de sydliga länderna finns det en sorts människoliknande djur som kallas apor. Och vad är det med det då? Ja, vad bara det. Flog, lilla flogen min. Va? Va? Lilla rara flog, förlåt mig för allting. Om ett ögonblick börjar hon gråta. Jag måste gråta, det är så hemskt allting. Och den där härnan har lurat mig så förskräckligt så det kan du inte tro. Och nu, Kunigunda, om nu sanningen ska fram så... Snart kommer talet om älsklingsrätterna, vänta bara. Lille plog, när vi kommer hem så ska jag laga kroppkakor åt dig med rotmos och lingon som är det bästa du vet. Inte sant, lille plog? Ja, men först måste jag slå ihjäl honom där. Ja visst, slå ihjäl honom bara. Slå ihjäl honom riktigt ordentligt. Tycker inte alls om honom längre. Milde herregud, vad förgav du oss kvinnan? Vet du vad han är? Bara lös skägg, lös tänder. Falska leenden och inlärda tonfall och tom som en burk. Slå ihjäl honom du. Kära plog. Om du trodde att jag skulle hålla något försvarstal för min så kallade verklighet så misstog du dig. Slå ihjäl mig bara. Jag kommer att tacka dig. Efteråt. Vad säger du? Skådespelare skapar gripenhet och förvirring. Det är redan en halv seger. Men gör någonting. Stå inte bara där och glo. Jag måste ju slåss med mig. Jag ska inte slå ihjäl honom. Han måste åtminstone reta upp mig så jag blir lika arg som nyss. Kära vän, jag sänker denna dolk i mitt bröst. Och min overklighet kommer raskt att övergå till en ny solid verklighet. Likets absoluta påtaglighet. Vänta lite nu. Jag menar ju inte så illa. Jag förlåter dig, Kunigunda. Farväl, min vän. Bed för mig någon gång. Kära någon, inte menar jag så inte. Jag börjar ju tycka riktigt bra om honom. Han är död, alldeles kolossalt död. Jag har nästan aldrig sett en sån död skådespelare. Det är egentligen väldigt sorgligt det här. Fast han ville det ju själv, stackaren. På henne ska man vara gift med. Nu har du i alla fall fått din lilla Lisa tillbaka. Är du inte nöjd? Hörjöns, i största förtroende. Är inte livet ganska... Jo, det är det. Men tänk inte på det nu. Det är kollrigt. Det var det. Nu är det en bra scen. Allt en bra skådespelare. Nu söker jag rätt på träd och klättrar upp där. Så inga björnar, vargar eller spöken får tag i mig. Imorgon söker jag upp Joff och Mia. Och sen får vi till helgonfesten i Helsingör. Ska jag sjunga en liten sång för mig själv. Jag är en liten fågelet som sjunger hur han vill. Antverkare skog, det var skönt. Fan i mig, är det mitt träd de tänker såga ner?
Hör din förpuppade task, Frans, vad tänker du göra med mitt trä, va? Kan du svara åtminstone hövlighet kostar så lite? Vem är du egentligen? Jag sågar ner i träd. Eftersom din tid är ute. Det går inte, jag har inte tid. Har du inte tid? Nej, jag har min föreställning. Nej, den är inställd. På grund av dödsfall. Men min kontrakt? Det är uppsagt. Min familj, mina barn. Åh, fy, skäms, Karl. Jag skäms. Finns det inga undanflykter då? Inga särskilda regler för skådespelare? Nej, inte i det här fallet. Inga smyghål. Inga undantag. Det är bra. Då ser vi vägen bättre. Jag tycker inte om månen ikväll. Trädet står så stilla. Det är för att det inte blåser. Han menar nog att det står mycket stilla. Det är alldeles tyst. Om åtminstone hör en räv. Eller en uggla. Eller en människoröst. Utom sin egen. Ska ni ta vägen? Hey! Till brännplatsen? Ja, det ser jag. Det är hon, häxan. Ja. Varför bränner så här mitt i natten? Folk har sånt om förstörelse nu för tiden. Tyst för alla helgon. Hon har jävlemes överallt. Då är herrarna således åtta modiga här. Nå, man har fått betalt. Uppdrag var ju frivilligt. Hör du mig? De säger att du varit i lag med djävulen. Varför frågar du det? Det är inte av nyfikenhet, utan av högst personliga skäl. Jag vill också möta honom. Varför? Jag vill fråga honom om Gud.
Han måste ju veta. Han om någon. Du kan se honom när du vill. Hur? Men då måste du göra som jag säger. Se in i mina ögon. Ser du? Ser du honom? Jag ser en stel skräck i dina ögon. Ingenting annat. Ingen. Ingenting. Ingen. Nej. Står han inte heller bakom din rygg? Nej. Här är det tomt. Men han är med mig överallt. Jag behöver bara räcka ut handen. Så kan jag känna hans hand. Han är hos mig nu också. Elden kommer inte att göra milla. Har han sagt det? Jag vet det. Har han sagt det? Jag vet det. Jag vet det. Du måste se honom någonstans. Du måste. Prästen hade ingen svårighet att se honom. Och inte knäktarna heller. De är så rädda för honom att de inte ens vågar ta i mig. Varför har ni krossat hennes händer? Det är inte vi. Vem? Fråga munken där. Vad har du gjort med flickan? Slutar du aldrig att fråga? Nej. Jag slutar aldrig. Men du får ju inget svar. Det är ett tag på om vi skulle slå ihjäl knäktarna. Det känner inte mycket till, hon är nästan död redan. Jag har sagt att ni ska akta er! Kom inte nära henne! Är det här? Så stillnar smärtan. Ser hon? Kan du svara mig på det? Hon har inte ont mer. Du svarar inte på min fråga. Vem tar hand om det där barnet? Är det änglan eller Gud eller Satan eller bara tomheten? Tomheten, herre? Det kan inte vara så. Se på hennes ögon. Hennes stackars medvetande håller på att göra en upptäckt. Tomheten under månen. Nej. Vi står maktlösa med hängande armar. För vi ser det hon ser. Vår skräck och hennes ensamma. Det lilla barnet. Jag gitter inte, jag gitter inte!
Han sjunger så fagert om Jesu Krist. I himmelen är en stor glädje. Snart kommer gryningen. Ändå hänger värmen över oss som varmvåta bolster. Oh, jag är så rädd. Vi känner att det ska hända oss något. Men vi vet inte vad det är. Kanske den yttersta dagen. Den yttersta dagen. Har du lite vatten? Kan du inte ge mig lite vatten? Jag har pesten. Håll dig där borta på andra sidan trästammen. Jag är rädd för att dö. Jag vill inte dö. Jag vill inte. Jag vill inte förbarma mig över mig. Hjälp mig. Tala åt vistare med mig! Du känner ingenting till. Du känner ingenting till. Jag vet att du inte känner någonting till. Jag ska dö. Jag. Vad ska hända med mig? Kan ni inte trösta mig? Har ni inte lite barmhärtighet? Ser ni inte att jag... Är det ingen... Tar inte vatten? Det är meningslöst. Det är fullständigt meningslöst. Jag säger ju att det är meningslöst. Hjälp mig! Hör du inte att jag tröstar dig? Ska vi spela vårt spel till slut? Det är ditt drag. Nu tog jag din drottning. Det såg jag inte. Mia. Vad är det? Jag ser något hemskt. Något som jag nästan inte kan tala om. Vad ser du? Riddaren sitter där borta och spelar schack. Ja, det ser jag också. Det är väl inte så förskräckligt hemskt. Ser du inte vem man spelar med? Han sitter där ensam. Du får inte skrämmas där. Nej. Han är inte ensam. Mer då? Döden. Han sitter där borta och spelar med döden själv. Du får inte säga så. Vi måste försöka komma undan. Inte kan man det. Vi måste försöka. De är så upptagna av sitt spel. Om vi ger oss av helt tyst märker de oss inte. Det är ditt drag, Antonius Block. Har du tappat intresset för vårt spel? Tappat intresset? Tvärtom. Du ser ängslig ut. Döljer du något? Ingenting undgår dig, eller hur? Ingenting undgår mig. Ingen undgår mig. Jag är ängslig, det är sant. Du är rädd. Jag har glömt hur pjäserna stod. Men jag har inte glömt. Så lätt ska du inte slippa undan. Men nu ser jag något intressant. Vad ser du? Du är matt i nästa drag.
Det är sant. Hade du glädje av ditt uppskov? Ja, det hade jag. Det glädde mig. Nu är jag ifrån dig. När vi möts nästa gång i din och dina följeslagares tid, ute. Och du uppenbarar dina hemligheter? Jag bär inte på några hemligheter. Så du vet ingenting? Jag är ovetande. Det är väl åskan som kommer i gryningen? Det är något annat. Något hemskt. Hör du så det dånar i skogen? Det är nog regnet. Det är inte regnet. Han har sett oss. Han följer efter oss. Han har hunnit ikapp oss. Han kommer emot oss. Mordängeln. Och han är mycket stor. Känner du vad han är? Jag hörde av folk som kom från korståget att det var på väg hemåt. Jag har väntat dig här. Alla de andra har flytt för pesten. Känner du inte längre igen mig? Du har också förändrats. Nu kan jag se att det är du. Någonstans i dina ögon. Någonstans i ditt ansikte. Men gömd och skrämd. Finns den där pojken som gav sig iväg för så många år sedan. Det är slut nu. Och jag är lite trött. Ångrar du din resa? Nej. Jag ångrar ingenting. Men jag är lite trött.
Jag ser det. Där borta står mina vänner. Be dem komma in. Jag ska duka till morgonvård. Och när lammet bröt det sjunde inseglet uppstod i himlen en tystnad som varade vid pass en halv timme. Och de sju änglarna som hade de sju basunerna gjorde sig redo till att stöta i sina basuner. Och den första stötte i sin basun. Då kom hagel och eld blandat med blod och det kastades ned på jorden. Och tredjedelen av jorden brändes upp. Och tredjedelen av träden brändes upp. Och allt gräs brändes upp. Och den andra ängeln stötte i sin basun. Då var det som om ett stort brinnande berg hade blivit kastat i havet. Och tredjedelen av havet blev blod. Var någon där? Nej, herre. Jag såg ingen. Och den tredje ängeln stötte i sin basun. Då föll från himlen en stor stjärna, brinnande så som ett bloss. Och stjärnans namn var malört. God morgon, ädla herre. Jag är Karin, riddarens hustru, och hälsar dig hövist välkommen i mitt hus. Jag är smed till professionen, och ganska skicklig om jag får säga det själv. Min hustru Lisa. Nig för den höge herren, Lisa. Är lite svår att tas med ibland, och vi har haft lite kalabalik så att säga. Men inte värre än de flesta människor. Ur vårt mörker ropar vi till dig, herre. O Gud, ha förbarmande med oss. För vi är små och rädda och utan vetskap. I det mörker där du påstår att du vistas. Där vi alla förmodligen vistas. I det mörkret finner du ingen som lyssnar till din klagan eller rör sig dina lidanden. Tvätta dina tårar och spegla dig din likgiltighet. Gud. Du som finns någonstans, som måste finnas någonstans. Ha förbarmande med oss. Av mig kunde fått en nört att laxera ut dina evighetsbesvär. Nu tycks det bara för sent. Men känn i alla fall den sista minuten, den oerhörda triumfen att rulla med ögonen och röra på tårna. Tyst, tyst. Jag ska vara tyst, men under protest. Fullbordat.
Mia! Jag ser dem, Mia! Jag ser dem! Där borta på den mörka ovädershimlen. De är där allihop. Smeden och Lisa. Och riddaren Ravel. Och Jöns och Skat. Och den stränge herren Dören bjuder dem till dans. Han vill att de ska hålla varandra i händerna. Och så ska de tråda dansen i en långa rad. Och först går den stränge herren med lie och timglas. Men Skat, han slinkar på sladden med sitt stränga spel. De träder bortåt. Bort från gryningen. I en högtidlig dans. Bort mot de mörka landen. Medan regnet sköljer över deras ansikt. Tvättar deras kinder från tårarnas salt. Du med dina drömmar och syner.